Hej och välkomna till Anderstorp. Idag ja, då ska vi köra lite Formel 1-bil. Den här videon den är ju i samarbete med F1 2020 och Codemasters. Grejen är ju den att du har ju börjat spela en massa här Formel 1-spel. Eller hur? Ja. Till och med en gammal man kan lära sig att sitta förr eller senare. Men det här är lite kul, därför att det är så många nu som har blivit intresserade av att köra F1 på sin PS4 eller PC eller Xbox. Vad även man har liksom. Mm. Därför att man är så svältfödd. Mm. Nu börjar vi komma ur pandemins klor. Och samtidigt så släpper man då ett F1-spel. Och du har ju snackat ganska mycket om din rigg hemma. Bra rattar, force feedback, säte, hela kittet. Jag är på väg, väntar på att sätet ska komma till provköket och stol och, eller vet du, ratt och allting. Och då får man ju en helt annan upplevelse än när man bara satt tidigare med liksom en handkontroll. Så är det ju. Och de här moderna simulatorerna som vi nästan får kalla dem är ju så pass verklighetstrogna idag. Så att man får en riktigt bra känsla även om man simulerar allting bara i händerna. Mm. Men för att kunna göra en riktig jämförelse måste man inte köra the real deal då? Jo, och det är därför vi är här. Ja. Om vi nu ska kunna snacka om hur du spelar ett Formel 1-spel. Ja, okay. Jag har letat anledningen att få åka tillbaka hit. Jag gjorde en video för typ 3 år sedan när jag var här. Det här är ju något som alla kan göra. Det är ju ett företag som heter Raja Mäki Racing som anordnar det här på Anderstorp och några andra ställen. De har inte sponsrat den här videon. Vi har pröjsat för att få komma hit. Och det är en massa andra som kör här idag också. Men det här är fett. För det här är 2 F1-bilar som har varit i tjänst. Ja, 22 race tillsammans. Ja. Körs av Nico Rosberg och Alex Wurz. Då satt en Toyota-motor bak 2007. Nu sitter en Cosworth V8 i bak. Men den är potent. 650 hästar ungefär. Drygt 500 väger bilen. Ja, och 750 originalversionen när det gäller hästkrafter då med Toyota-motorn. Men Toyota-motorn är för svår att driva, finns inga reservdelar. Cosworth däremot erbjuder det, så det här är den perfekta motorn egentligen för såna här event. Plus att de är vridmomentsmässigt anpassade lite grann för konsumentkörning då. Så att det är ju en Formel 1-upplevelse man får, ingen Formel 1-tävling. Är viktigt att tillägga. Ja, nej, men för tusan. Och när man sätter sig in, man är inte kaxig när man sätter sig in sån här. Det minns jag förra gången. För det är, alltså när den skjuter iväg på rakan, då är det som att sitta på en rymdraket som drar iväg. Det är, jag har aldrig varit med om liknande. Exakt. Men grejen är den att jag har varit ute och smygkört lite. Man får ju köra lite Formel Renault först. Hur ska du? Du, nu är det så här, han kommer inte ner i en Formel Renault-bil för han är för lång. Så du spelade in lite F1-podd istället. Varför heter jag Fett Janne på sociala medier? Sluta. Men jag tänker så här, det som slår en det är ju att kurvtagningen i det här är viktig. Men dels är man tror inte att du får greppet så att du är lite, kanske lite feg, men sen så kommer det in fel i kurvorna. Och jag skulle, mitt förslag är att vi hoppar in i min gamla dieselhäck. Så tar vi ett varv runt och så får du berätta hur man ska tänka på i kurvorna. Ja. Och sen så hoppar vi ner de här och så kör vi ett par varv. Så följer du med. Skugga mörsen som bite, bite me. Och sen åker vi tillbaka till Uppsala. Och så ska vi testa spelet och jämföra. Exakt så. Bra, då hoppar vi in i teatern. Ja, det gör vi. Yes. All right, here we go. Here we go, okay. Couple of laps around Scandinavian Raceway. Yes, det här exactly. Det här är ju en cool bana, så tycker jag. Ja, varför då? Ja, men tittar man på, och för det första, det finns få banor i Sverige som har den här längden på 4 kilometer. Nu när vi får åka hela banslingan. Ja, för den är lång. Det finns en till uppe i Fällfors, uppe utanför Skellefteå. Ja, alldeles. Som är alldeles nybyggd. En jättefin anläggning. Får jag bara säga en grej? Ja. Här minns jag när man kommer. För här kommer vi ut från depån, i det här röret va? Ja, det här är mest scary moment på hela banan. För det här är så tight när man ska igenom här. Nu tycker man att det är mycket plats som helst. Men ja, tjena, kom sitta sin F1-bil här. Fy fan. Ja, och när det går så sakta vet du. Ja. Då kan det bli så att den bara skjuter på och så styr den inte. Och då sitter man i muren. Det vill man inte. Men du, här, nu kommer vi ju, här kommer man inte ut. Nu kommer vi liksom lite längre baka på den här rakan va? Depåutfarten som är bakom utgången i kurva 1. Ja. Så att vi kommer alldeles strax fram till kurva 1. Så det är ganska okomplicerat efter start och mål. Ja.
Och då ska man lägga sig, när man kommer ut på kurva 1, va? Ur kurva 1, ja, då ska man lägga sig liksom längst åt sidan här. Ja, alltså du följer ju egentligen bågen lite grann ut, för det svänger mjukt höger. Ja. Och sen lägger du där du ligger nu. Ja. Typ 2 meter från innerkanten och så är det flat out här. Ja, och det här är helt nyasfalterat. Helt nyasfalterat. Och det hänger väl ihop lite grann med att de skulle ha kört DTM här i år, men som blev inställt. Just det. Det går full gas i 15-17 sekunder. Ja, jag skulle gissa att vi touchar 300 km i timmen. Står en liten skylt där, ja, det står break. Tjenare. Och då ställer han sig på bromsarna. Det som göra. Är coolt med en Formel 1-bil är inte bara att den har kort accelerationssträcka, den har kort bromssträcka. Just det, och faktum är att om man omsatte retardationen, det vill säga inbromsningen, till hästkrafter, ja, så har en Formel 1-bil dubbelt så mycket hästkrafter. Den utvecklar dubbelt så mycket hästkrafter under inbromsning som under acceleration. Ja. Så det är alltså att få stopp på bilen som egentligen är det riktigt imponerande. Kurva. In mot konan. Ja. Ut mot konan. Ja. Så konerna är ju ett jättebra hjälpmedel. Och så är man på svarta, inte på carbon. Och så raka hjul. Full gas. Ja. Hinner man växla upp en gång här? Ja, tror jag. Ja. Och sen hårt på bromsen igen. Ja, hårt på bromsen. Så här. Och en kvar styr in mot konan. Ja, och då släpper man bromsen innan man börjar styra. Så rullar du bara, stör ut i bilen där. Och så ut till konan och full gas igen. 2 växlar upp, minst. Här ja. Det här är gamla start och mål. Ja, här startar Ronnie Peterson och gubbarna. Ja. Nicky Lauda vann 1978 i fläktbilen. Vänta, ny kon. Broms. Broms. Ja, bromsar lite sent här. Men den här kurvan kvar, då? Häng kvar. Nu ja. In. Mm. Här kan du ligga kvar på innerkant. Inte för mycket fart som du har nu. För då kommer bilen att vilja i tangentens riktning ut. Ja. Ligg kvar här. Och så gör inte som dansken här. Nej. Trampa på för snabbt, för då sitter du räcker på insidan. Ja, utan nu, raka hjul. Full gas. Och sen den här kurvan som kommer här fram är lite spännande. 100 meters skylten kan vi börja fundera på att få stopp på bilen igen. Okej, så bromsa ner. Och så titta här nu, den är ordentligt bankad. Ja. Det här kan man använda. Så då tänker du att man ligger ganska långt ut? Ja, inte då, långt ut, men mitt i. Ja. Mitt i vill man vara. Okej, Och så bara använd lutningen liksom till din fördel. Ja. Och sen ut mot ytterkant, full gas. Ja. Och den här står ju på ganska bra. Ja, det här går bra. Här kommer man in när man åker korta varvet som vi fick göra förra gången. Det är precis här fram. Och sen här, ny bromspunkt i konerna. Ja. Och sen ligg kvar. Nu går in på konerna. Tajt på konerna. Så. Ligg in i banakäng, kona. Och sen åker du igenom konerna här. Och sen tillbaka vänster. Och sen ut här. Man ska inte göra så stora rattrust, de bara liksom... Ja, visst. Mm. Och sen samma som med de tidigare bankade, så jag lägg det mitt i banan här ungefär. Ja. Den här har jag haft lite bök med tidigare, jag vet inte riktigt veta. Här svider i nacken när man har gjort några varv. Ja. Sist jag åkte här, då är jag riktigt slut när jag åkte igenom den här. Du menar det alltså? Ja. Du trycker på så mycket? Nej, men jag är så lång, vet du. Jag sitter ju inget bra i bilen, så att det är därför. Och sen här då, här är ju lite sån saktare zon. Då går en lite bit från... plus camber till minus camber till plus camber igen och så lutar den inåt då. Det är alltså doseringen. Ja. Och nu kommer vi ut på riktiga startmål, eller nuvarande startmål. Och sen efter konerna här då kan man brassa på igen. Jassar vi på. Men sen den här kurvan tycker jag är lite spännande. Om du tänker efter så är de ganska lika allihopa. De ser nästan likadana ut. Det är lång radie och det är mycket bankning. Så de är ganska okomplicerade på det viset. Ja. Och sen här då? Kan du hänga kvar. Häng kvar. Nu förstår du vad jag menar med att här följer du bara bågen. Åk mitt i banan här. Och så bara, där behöver du inte styra in bilen. Utan bara låt den driva ut och sen full gas. Sen bara full fart. Liksom släpp ut ratten. Öppna upp ratten. Sen så går det av sig själv. Ska vi se vad den här lilla krabaten vi klarar av här då. Där kör jag ju ändå en Toyota Land Cruiser. Stadiga 3 ton. Känner du bara hugger i njurarna här. Vi kommer snart upp i 140 kanske. Nej, inte riktigt förstås. Bromsar vi ner här. Lägg in kanten och bromsar. Just det. För här ska vi genom en chikan som Johan Rajamäcker och smart nog har satt upp här innan banan smalnar av. Ja. Innan slutet på bakrakan, flygrakan. Det här är intressant, för sådana här curbs ser man ju på tv. Det ser bara ut som små målade markeringar. Mm. Lyssna på det här nu. Nu kör vi ändå en terrängbil. Förstå då när du kommer på en Formel 1-bil. Förstå hur mycket det slår sönder. Mm. Och vad det låter utifrån. När man står vid en bana så hör man en Formel 1-bil köra över curb, så det är som en, det är svårt att förklara, det går så oerhört fort. Man ser ju, ja just konan. Det, ja men nu var vi ju bara ute och rullade. Ja, nu var det inget sånt, Nej.
just det. Ja, men det är bra. Ja, och så kör vi här. Men du, nu åker vi in i depån och så tar vi och byter om. Absolut. Och sen så gör vi det på riktigt. På med Batman-dräkten. Fy fan vad gatt. Ja. I helvete. Ja, det gjorde det. Ja. Ska vi försöka ta oss ur den här? Ja, jävlar vad kul. Herregud, Andreas. Och alla andra. My god. Johan, du har ditt goa kvar. Ja. Du, vad bra fart där. Ja. Vi eldar på så mycket jag vågar. Vad har du gjort? Alltså. Vad kul va? Du vet att man har tokhöga förväntningar. Mm. Och så är det bara ännu bättre. Och så blir de överträffade. Det är så jävla gött. Okej, det här är det roligaste jag har gjort sen jag gjorde det här senast. Oh. Det går inte att beskriva känslan. Du vet, första... Okej, det är tajt att ta sig ut där borta. Den är jobbig. Men första varvet man kommer ut här. Och man bara, okej, nu ska vi se. Formel Renault-bilen var lite klös i den. Och så har man glömt bort. Så,
trycker man till. Nu har vi kört det här på riktigt. Japp. Okej. Okay. Mm. Hur tror du att det går om... Kommer du ha med någonting av det här när du sätter dig vid ratten ja, men hemma? Kurvtagningen. Alltså det är ju det. Det märker man ju nu. Man kommer in fel i någonting. Då är man ju bara studsar man mellan kanterna. Men kommer man in rätt och man får en kort mjuk väg genom kurvan. Och här sista varvet. Då hade jag bra med fart här. Jag lät den gå ganska fort i kurvan. Mm. Och då kom jag ut. Och då har jag ju en helt annan förutsättning. Jag är ju så mycket snabbare uppe i hög fart här ute. Mm. Så det är en typisk sån sak. Liksom. Du pratar väldigt fort nu. Med mycket adrenalin. Ja, jag är så helt. Jag bara skakar. Jag tycker det är så fantastiskt kul. Och jag var exakt likadan när jag klev ur för en stund sedan. Så. Nej, men hörru. Ja. Nu, nästa gång vi ses. Kör då är det i provkycket i Uppsala. Då ska vi tävla. Här var det för dyrt att hålla på att tävla. Exakt, exakt. Men i Uppsala ska vi tävla. Detsamma. Mina ben. Oh, det är som bara gelé överallt. Herregud. Ja, men du är välkommen hem. Tack så mycket. Ja, hur känns det här då? Jo, men jag tycker det känns bra. Har du återhämtat dig? Någorlunda. Ja. Även det, leendet börjar krypa ner nu så att man är liksom tillbaka till ett normalt ansikte. Vad för jäkla kul. Det var vansinnigt roligt. Alltså, det där går liksom inte att berätta för någon annan. Man måste göra det, för annars fattar man inte. Det är bara så. Ja, men för mig, det är som att åka stridsflygplan på marken. Liksom. Ja, visst. Men du, vart det bra uppladdning för dig då? Perfekt uppladdning. Jag gjorde ju liksom tvärt emot alla andra. Jag började köra först, innan de började köra. De har ju haft sånt jätteuppehåll och vi pratar förstås om de riktiga gubbarna då, vars säsong nu äntligen igång. Men det är inte därför vi är här. Tvärtom, vi ska ju göra bakfram nu då. Vi började i riktig bil. Och nu går vi över till den virtuella världen. För vad vi ska köra nu, det är ju F1 2020. Mm. Mm. Och du har ju kört lite F1 2019 tidigare. Ja. Codemasters liksom berömda spel. Exakt. Ja. Hur är det att köra det här? Jag ska villigt erkänna att jag har inte kört racing på dator eller konsol på riktigt, riktigt länge. Nej. Men hur är det att köra en F1-bil liksom virtuellt? Det är jättestor skillnad såklart. Ja. Men samtidigt ganska likt. Det de är duktiga på i spelet tycker jag, det är att simulera allt det som man normalt sett känner genom hela kroppen. Mm. Pratar du med en racerförare så vill ju de liksom, de vill känna bilen i rumpan. Va? De vill veta, det ska gå upp i ryggen och allting kommer därifrån, responsen. Det försöker man ju då i en sån här spelhistoria eller en simulator simulera bara till händerna. Mm. Och det gör de riktigt, riktigt bra måste jag säga. Man känner under överstyrning och man liksom får lära sig att reagera på vad bilen gör på ett sätt som är ganska ovanligt då när man kör på riktigt. Så du kan ligga liksom på gränsen och känna när det börjar släppa? Jag tror det i alla fall. Vi får väl se när vi går in och provar, för det ska vi göra nu. Eller hur? Ja, för nu ska vi ju köra, eller vi ska inte köra hela säsongen 2020, men vi ska testa massa olika. Men det som jag tycker är lite kul, är som att jag också kollat på Formel 1 väldigt länge, det är att ta en massa gamla bilar här. Oh. Häftigt. Ja. Det är ju Schumacher Edition vi spelar. Ja. Och Schumacher Edition betyder att vi har 4 extra bilar från Schumachers karriär. Den första han körde, nämligen Jordan B191, den som många anser vara den vackraste Formel 1-bilen genom alla tider. Såklart det finns en sån. Det är cool. Båda Benetton-bilarna, 194-195, B194-195 och sen Ferrari 2000. Den F2000 tror jag den heter, den modellen då, som var den första han vann VM i för Ferrari, hans tredje titel. Så att det ska bli oerhört kul att testa de gamla, men sen ska vi även tycker jag köra några av de nya bilarna för att se hur det funkar. Mm. Och du ska få prova med amatörläge. Japp. Och sen ska vi prova med kanske experience, där vi tar bort en del av hjälpmedlen så att du får liksom hantera bilen själv. Ja, men för det finns, du kan köra allt ifrån liksom, få massa hjälp att du med antisladd och du behöver inte växla sånt här till att du bara klipper rubbet. Ja, alltså amatör, experience, professional, elite tror jag är de 4 varianterna som finns där. Och elit då sköter man ju sig helt och hållet själv. Då får man trycka på DRS och mappa motorn och hej och det är jätteknepigt. Men en del av det kan vi ta bort så att vi liksom får köra bilen själv i alla fall. Shit vad roligt. Eller hur? Ja men du, vi går väl in och drar igång. Vi ska ju sitta i din rigg som du har tagit med hit. Just det. Inte alls avundsjuk på att du har en bra säte och ratt. Och jag har en så kallad Fanatec CSL Elite F1 Edition som är den officiella då för PS4. Ja. Men som också funkar för PC-versionen då, som vi ska köra idag. Ja. Och jättefina grejer tycker jag. En bra instegsmodell när man pratar simulator. Det är ju lite mer än bara en ratt och pedaler. Och sen har jag Placeit Evolution heter det då som vi sitter i då. Det funkar bra. Ja, det funkar bra. Mm. Sen kör ju vi det här på en ganska vid 49-tums skärm. Så när ni ser liksom gameplayet och tänker gud vad bred bilden är, så beror det på att... Ja, det är det. Den är det, den är sjukt bred. Ja, nu går vi in och sätter oss. Fy fan.
Okej, det är så här man börjar. Nu sitter du i spelet. My team, start new. Nu är det ju så här, vi skapade ju en gubbe. Ja. För vi tänkte att han skulle se ut lite som jag. Exakt. Ja, som du har liksom, vi är tvungna att fixa ratt och allt sånt här så det funkar så. Det var lite tricks innan vi hade kalibrerat ratten så att den svarar precis som man vill. Då. Det får man prova sig fram helt enkelt. Men här har vi ju då characters. Just det. Ja, och där var jag, som jag tyckte ändå var ganska lik mig. Ja, det där är lik. Där är ja. Lik. Ska vi fortsätta använda den här jacken eller? Ja, vi kör på Johan. Ja. Idag tycker jag vi gör så här, vi solo kör bara. Ja. Vi håller inte på och krånglar. Och i solo då har du driver career. Ja. Vi hoppar det. Ja. My team hoppar vi. Ja. Vi går till time trial. Ja, ah, för du vänta, jag ska bara kolla upp. Ja, sen multiplayer här va. Då är det... Ja, då kan man ju online spela mot andra. Och du är ju någonting i England om en dag. Mm. Nej, vad fett. Du får anmäla dig. Vi får köra mot andra. Du får träna i natt bara. Kanske, ja, jag ska behöva lite träning. Ja. Okej, okay, men precis så man vill... För jag är ju ofta så när jag spelar, då har jag kanske så här en halvtimme egentligen på mig att spela innan jag måste göra någonting annat. Och då är ju just en sån här time trial, då kastas man bara ut på banan. Exakt, så är det för mig också. Jag har sällan tid att sitta flera timmar. Utan jag, nu vill jag ju, låt säga att jag ska göra en tävlingshelg nu då, som just när vi spelar in det här så är det Ungerns Grand Prix. Just det. Då är det lite kul att köra just Ungern, bara för att liksom få lite feeling. Kan vi inte göra det? Jo. Kan vi inte testa? Ja, okej, okay, då kör vi time trial. Ja. Yes. Och då kan man då välja... Antingen vill du åka de nya bilarna då för 2020, som har hunnit få in i spelet på något sätt. Eller så kan du hoppa till Classic. Då ja. Finns det ju ett antal. Klickar in där ska vi se. Ja. Här finns det ett antal. Börjar från 88 fram till 2009 tror jag. Eller 2012 tror jag. Men gud. 88. Så här börjar vi med 88. McLaren. Ferrari 1990. 90 McLaren. Det där är den du pratade om. Exakt. Jordan 91. Det är den som Schumacher debuterade i. Och precis. Som anses vara den vackraste. Då. Det tycker de. Av många. Men det är häftigt att se här. Vi snackade ju lite om hur bilen utvecklats. Men där, titta på den där hur få detaljer egentligen är. Det finns inga egentligen. Det är bara... Och det hänger i ända fram. Här börjar de på bli lite mer avancerade. Benettons 95, här är Williams från 96, den som Damon Hill vann VM i. Ah. Och sen har vi nästa då som är McLaren 98, den vann Mika Häkkinen VM i. Ah. Sen har vi Ferrari från 2000, det här är Schumachers första VM-vinnande bil då från 2000-säsongen då, hans första i Ferrari. Just det. Han hade ju två VM-titlar på Benetton tidigare. Sen har vi Williams från 2003. Nu börjar hända grejer. Exakt. På... Och där i 2004, den kanske mest överlägsna Formel 1-bilen som har funnits gentemot resten av competition. Det var så. Den här bilen har ju så många varvrekord runt om, eller hade, fram till de nuvarande bilarna började slå dem. Men den där, det där skulle jag anse vara en av de bästa bilarna som någonsin byggts i Formel 1. Fett. I förhållande till konkurrensen. Ja, visst. Men du får ju testa den då. Ja, det kan vi göra. Det kan vi göra. Ja. Ska du åka Hungaro Ring då? Ja, precis. Och hoppar du två steg. Ja, men du, för här finns ju mängder. Det här är en kalender. Ja, men det här är ju alla banor man kör på i år. Finns det andra banor också? Jag tänker gamla. Det finns några kortare varianter. Du har ju en kortare Storbritannien där som jag faktiskt har kört i verklighet, som är jättekul bana. Ja, vad körde du på den då? Jag körde en Caterham Super 7-bil där. Ah! Det var då jag snurrade det i lite för hög fart. Ungern, Belgien, du har till och med de nya banorna, det vill säga Nederländerna, Zandvoort och Vietnam. Ah, oj, de har man ju inte kört på än på riktigt. Nej, precis. Okej, okay, coolt. Så då kan jag tekniskt sett köra innan de andra det på... Kan du göra. Det kan du göra. Men vad sa du? Ungern, där Kresten. Borta. Där har vi ung. Där kryssar vi. Lapp, varvrekordet är 1.17. Ja, track difficulty hard. Försök vara inom 15 sekunder av 1.17 får vi se. Men du, vi gör så här, jag startar den här och sen så för där inne går vi in och gör ändringarna. Ja, precis. Jag vet inte riktigt vad du menar med nya förändringar på bilen. Nej, eller? Men jag tänker så vi jag har lite traction. Ja, just det, lite. Just det. Eller lite hjälp, liksom antisladd och ja, sånt. Ja, du tänker så. Ja. Du har massa hjälpmedel. Men sluta nu, jag har aldrig kört det här. Då, vi startar den här va? Just så det. Då trycker du på OP nu. Ja, så, där. Då går du till preferences, höger växel, där. Och så assists, kryss. Och då ser vi, då är det experience nu då. Ja, du köra, då precis. Professional, det var fel håll det. Ja. Ja, amatör. Vill du ha alla hjälpmedel som finns, till att börja med. Ja. Börja med det. Ja. Så åker vi. Och nu, just det, och när
Du borde jag känner jag när... Oh, jäsiken, ja, där kom han. Bilen. Ja. Gud, det kändes direkt när den kom. Exakt. Men du... Hade du det här på, den, på Ryamäkes bil också? Vadå för någonting? Med... Lite hjälpmedel. Nej, ja, förmodligen. Nu ska du snart bromsa. När det blir rött där, då börjar bromsa. Ja, och då hårt på bromsarna. Ja, så moderera av och så gå in. Perfekt, bra. Första sväng och så full gas ner för backen. Ja, och så hålla sig i det gröna. Ja, håll dig i det gröna. Gud vad vackert du är. Och så bromsa när det blir rött nu och så går in vänster. Det här är ju trixet när man inte är van att köra. Det är att bromsa och svänga samtidigt. Ja. Det är en träningsfråga. Men ja, just det. Det är jättebra. Jag minns också när vi körde på riktigt att det var liksom så här bromsa och sen sväng. Ja, men det, här men det är ju för att de inte vill att man ska snurra. Här, just det. En bil av det här slaget har ju så mycket downforce. Så den klarar av att både växla ner, svänga och bromsa samtidigt. Ja. Är det höger igen med chikan? Du ser, jag har visst. Jag här. Gränskörning, bra. Du, vänster. Ja. Det var 8. Och gud, då ska man bara släppa av lite på bromsen. Gasa. Gasan är grönt. Gasan är grönt. Så vänster igen. Och här går det att hålla 10, fullt igenom. 11 och 12. Ja, här går det bra. 11 var det, och så rakt fram här, ja. Så kommer vi fram till kurva 12 som är 90 grader höger. Bra! Distinkta inbromsningar, jag gillar det. Det är racing. Invalid lap, vad nu då? Ja, du var väl harkad vid sidan av. Jaha. Strunta i det nu så länge. Bra spår där, långt ut. Här är en svår kurva på riktigt. Jaha. Det är väldigt svårt att få bilen att leverera kraften ner i backen. Nu gasar vi. Snyggt! Och det här var ett varv? Ja, men det var bara utvarven så länge. Ja, just det. Ja. 1.29.8 första varv. 1.29. Så det räknas inte. 1.17 var varmrekordet. Så du är 12 sekunder över. Det är ju faktiskt bra. Men med alla hjälpmedel i världen. Just det. Ja, där hade jag snurrat annars, va? Det hade du nog gjort. Ja. Men du, här är ju tanken att hit ska ju du och jag åka med Ryamäki någon gång och åka. För han brukar ju köra på den här banan. Exakt. Nu går det åt helvete. Nej då. Så. Du är redan invalid, så springer jag. Men du är 60 in där upp på ditt tidigare var. Så du går fortare nu. 1,3 där. Det går jättebra i år. Verkligen, toppen. Jag kan inte tro att du alla har gjort det här tidigare. Tack. Raceline hjälper mycket. Ja, det gör den. Och att ta traction control, full broms assist. Okej, 1,28. En var det 1,28? Nej. Jo, det var det. 11 sekunder över. Ja. En... Det försvann till. En 28. En 21 och en. Ska jag försöka slå den då? Okej. Okay. Vi byter. Yes. Lappen har slocknat då i bilen min. Man känner verkligen, det bara högg till i ratten. Exakt. Är målbilden ligga på gult när det kommer till den här racelinen? Eller vill du liksom... Det gula, det är ju när du ska släppa gas. Röda ska du bromsa. Ja. Alltså, det kan bli lite tyst när jag gör det. Ja, jag kände att jag också bara så här, man vill ju bara, det är ju så fett att sitta och kolla på. Och sen hur den hänger med i grafiken, jag vet inte. Okej, så här då, ner i en jävla hastighet. Nu körde jag för tajt där, så nu vill den inte ge mig någon tid. Får jag köra någon var? Snygg, men snygg kurva där ändå. Du gör gröna tider, första två sektorerna. Är det bra? Jag tror det. Ja, är det lila som är lap record? Ja, precis. Men där lär vi inte vara i närhet. Okay. Första varvet. 1.26. 1.26. Det är 2 sekunder snabbare än jag körde. Son of a gun. Men du, den är känslig på hur mycket du får köra utanför banan. Ja, och det är bra tycker jag. För man ska inte hålla på och tjuva. Men det är det här som är grejen med simulerande spel. Här ska man kunna trixen vad man kan ge en tid. Ja, det hörde jag från proffsen att så som man kör i tv-spel går inte att köra i verkligheten. Och kör de som i verkligheten i tv-spelet så går det för långsamt. Ah, så du måste hitta den här platsen. Du måste hitta de här små trixen. Liksom. Nu jäklar, hörru du. Nu går det undan. 1.25.8. Ja, men vi är fortfarande 8 sekunder från the real thing. Du är fortfarande. Jag körde på 1.29. Klarar inte den här första svängen. Jag tror att jag åker fortare utan hjälp. Ja, det är så. Mm. Det blir snart varsen.
famous last words. Men du, här går det undan. Jäklar. Varför tror du att du gör det? Därför att nu håller bilen igen på ställen där jag slarvar. Och jag slarvar för att jag vet att jag inte behöver bry mig. Och det är det som är grejen. Du snäpper till dig när du inte har någon hjälp med det. Nej. 5-7. Ska du komma under 1,25 nu då? Jag är tyst, jag vi tar ett varv under 1,25. Snyggt! 223, bästa som har kört den här. Fan, vad bra. På första försöket. Oj, nu fick jag i backen också. Men hörru, nu tar vi det till nästa nivå. Ja. Nu kör vi... Ska vi testa annan bana? Ja, kan vi göra. Ska vi testa... Ta en annan bana. Och så testar vi att köra den och så slår vi av... Vi slår av rubbet. Tycker jag. Mm. Här kan man ändra lite hur man vill synas också. Just det, vad man vill ha kameran. Det där är ju, tycker jag, bättre. Ja, och sitta inne i cockpiten. Exakt. Mm. Får se hur det ser ut. Ja, visst. Det funkar ju. Ja, visst. First person view. Ja, visst. Nej, men gud. Då åker vi Ungern nu då. Var vill du åka då? Belgien är en cool bana. Ja, visst. Ja, det med backen ner och upp. Vill du åka en modern bil? Ja. Mersa. Varför inte ta den bästa? Professional. Vad får vi då? Medium traction control. Ja. Brake assist off, anti-lock brakes off, gearbox manual, dynamic racing line type 3D. Vad det nu betyder. Ja. Inte vet jag. Ja, men det, låter rimligt. Ja, det här kommer bli spännande. Men du, är inte svårt att se när du har... Jo. Eller hur, va? Jäsik, alltså det där är Halon. Vi ser att... Nej, där är Halo. Precis. Mm, 1,25, var det så? Nej. Nej. 1,50 någonting. 2,05 måste det vara. Vi ser. Men ni märker att vi är ju två ganska novisa simförare. Men det är ganska kul för man, utvecklingskurvan är ju brant. Du menar du inte? Vänta, Så. Höger, du vet, jag ser ju... vänster. Gud i himlen, jag ser inte ens att de här kurvorna kommer. Nej. Och det är så i verkligheten med. Det är ju väl, man sitter så lågt. Så håller på asfalten. Du åker för långt till vänster. Sådär ja. Växla. Så växlar ner. En till. Skönt att du byter hand. Växla. Vänster.
Shit, man svänger ju blint. Mm. Det är det sjukaste. Mm. Jag måste ju svänga utan att jag ser någonting. Exakt. Du ser ju inte bara grantopparna där. Och nu vill jag titta runt den jävla pinnen i mitten också. Men du ska kolla in i kurvan, så du ska inte kolla på pinnen. Tack för hjälpen förut. Ja. Bra. Bra. Så. Mm. Höger. Ljus. Snurr. Okej, nu tar vi lite lugnt i gång här. Så. Och sen ner här. Höger. Mera höger, mera höger. Den svänger mycket, den kurvan så ja. Så ner och så över till höger och så vänster. Ner för backen på högersidan. Ja, jag jobbar på det. Växla. Växla. Så ja. Och så vänster. Här behöver vi egentligen inte bromsa. Aha, det här går fullt. Ja, här går fullt. Pohon kallas det. Kurva 10. 10, 11. Ska vi höger igen och fang ner? Fullt eller? Nej. Men vet du vad? Nu gjorde du exakt så som Lewis Hamilton gjorde förra året. Jag tror han kraschade här förra året. Det var det jag ville visa här. Kurvan. Men du, vad heter det? Nu måste vi tävla. Nu måste vi tävla. Ett varv. Okej. Okay. Ett varv. Ja. Nu ska vi måste tänka. Vilken bana ska vi ha då? Vi ska åka korta slingor på Silverstone. Det har blivit vårat benchmark när det gäller att köra ett varv. Ja. Den är ju en knapp minut. Ja. Frågan är hur vi ska göra det här. Du åker amatör. Jag åker experienced. Okej. Okay. Så jämnar vi ut det lite grann. Ja. Och sen så ser vi vem som vinner. Okay. Och den som vinner får bjuda på lunch. Ja, den som förlorar får bjuda på lunch. Den som förlorar. Ja, det är bra. Mm. Nu ska vi köra någon cool bil. Vi körde ju Ferrari från 2007. Vi har ju åkt Williams-bilen vi körde var från 2007. Så det måste ju bli Ferrari från 2007. Ja. Eller hur? Ja, ja. Är det fair enough? Ja, Ferrari 2007. Yes. Mm, den tar vi. I alla fall samma årsmodell. Och sen vilken bana sa det? Och så ska vi åka korta den där. Ja. Ja. Korta slingan på Silverstone. Ja. Vi vinner den. Men är det något man tävlar på? Nu får du tre varv. Snabbaste varvet tar 3 får du använda. Okej? Okay? Okej, okay, bring it. Ja, lycka till då. 3 varv. Du kanske kan guida lite här jag i början. Ja, jag guidar. Men den här kan du. Här är ju hård inbromsning vid vänster, höger. Tävlar man någonting på korta på Silverstone annars? Nej, det gör man inte. Ja, nationell racing tror jag. Ja, men det finns ingen liksom... Ingen internationell racing. Men har de tävlar? Varför har de här korta här? Ja, för det är ju roligt att köra. Alla de här fina banorna har ju massa olika banslingor. Ah. Snabb höger nu, snabb höger. Fullt. Håll ner bara. Och så håll ner. Och så hård inbromsning. Sväng. Och så höger. Och så, vänster med det. Och så höger. Fullt. Mm. Inga invalid laps nu. Nu får du hålla innanför banmarken. Ja. Mm, bra. Mm. Hanger straight. Ner mot Stowe corner. Det här var första stället i första gången jag var på live Formel 1. Och bromsa. Och så gas igen. Håll in. Bra. Och så full gas. Strax första varvet. Broms. Sväng. Börja svänga tidigare. Ja. Oh, bra, där höll du innanför utan att du fick svartvit färg. Oh, nu fick du det. Okej, 51 och den räknas. Kör. Ja, okay. Kom igen nu. 2 varv till. Personal best ligger där framför Johan. Här kan du ta han in i Stone. Gasa. Och så klarar han i sista svängen här så kommer vi vara för. Bra. Mycket bättre än en gång. Man är för feg med rattrörelserna där. Jävlar. Nu då? Ja, 54 andra varvet. 51,7 på första, 54 på andra. Ska vi se om du kommer under 50 sekunder. Kom igen. Får ingen kartläsning längre. Nu kan du. Passa. Fort att det blir grönt, det är bara plattan i mattan. Aj, nu kommer han på innen nu. Åh, störigt! Ja, men den här kommer och... Aj, nej, det blev 56. 56, okej. Okay. 54 var varvet innan, va? Det var bästa. 54, okay. Ja. Nu hämtar vi. Kolla på ratten nu. Ja. Bra början. Nu, ja, men du har några varv på det här. Jag har inte börjat mitt varv. Den här har ingen traction-kontroll som du märker. Nej, det är ju helt sjukt ju.
Kolla, du är ju redan i kapp mig. Åh jävlar vad den släpper! Men hur... Jag kommer att få bjuda på lunch. Men du, hur... Att den släpper så lätt? Är det för att det är skit under... För att det är skit bakom ratten? Jag vet också att ikväll när du kommer hem med det här, då kommer du sitta och spela just den här banan. Så kommer jag få ett sms från dig som säger 48-3. Snyggt. Ser du? Mm. Det släpper i bak och jag känner det i händerna. Ja, jag märker det nu. Men ta den här nu. Helt fullt genom den. Snyggt. Du får ett varv till. Just. Ja, om något ska du fan ha för att du kör på. Oh, du räddade den. Okej, nu. 52-1. Vad fan. Nu jävlar. Kommer för en annan lås. Renault och kör förbi. Ja, det är han som ligger precis före dig i listan, i topplistan. Liksom. Det blev ingen lunch. För mig i alla fall. Men nu tar den här. Nej. Jag har samma misstag alla gånger. Ja. Du, jag går och sätter på en panna kaffe. Vad är sammanfattningen? Att verkligheten överträffar dikten. Ja. I det här fallet. Ja, det gör det ju verkligen. Alltså, har ni möjligheten, åk för tusan riktig Formel 1-bil. För det är, de två gånger jag har gjort det kommer jag aldrig att glömma. Men, fram tills dess, kolla in där. Och vill ni köra lite liga med mig, hojta till, så ska jag ta och sätta upp den så fort som möjligt. Jag ska bara se till att beställa hem lite bra grejer. Länk till spelet och bra info om det finns i beskrivningen här under. Palla er ut, köp och har ni några frågor om det, skriv gärna en kommentar. Du, vart ska vi köra härnäst? Jag vet inte, hitta på något bra ställe så kommer jag bara. Ja, men alltså, jag tänkte... Bana här? Ja. Ja, men vi måste testa någon... Jag tycker Singapore är cool. Då kör vi Singapore. Ja, hörrni, tusen tack för att ni har kollat. Ha det så gott! Hej då! Hej, hej! Titta på vägen.